Gunnar Dæhlie, norsken. Det var en stor spelman i Norge. Men Lapnir som var ju Norge också spelat. Så han lärde ju melodierna för fina dem. Ja. Lapnir. Och då skulle de tävla då på det bröllopet. Men så... Vad var det någonstans? Det var en så, i Alsen, en by som heter Rönningsberg. Det var bröllop. Ja. Så säger Gunnar Dæhlie, ja det var en slemgutte att spela i att han. Han erkände att Nils var styvare då. Jaha. Men jag kommer inte ihåg hur han började.